Roar Hansen, ja. Vad säger du efter 2-2 hemma mot Syrianska? Nej, klart jag är jättebesviken över resultatet. Vi, klart vi skapar ju målchanser till att vinna matchen, det är ju helt klart. Men sen samtidigt så släpper vi in två väldigt, väldigt onödiga mål. Så att vi är inne i en liten ond cirkel, det är bara att konstatera. Och vi gör inte tillräckligt bra prestation. De två målen dessutom ska ju inte få ske på det sätt som det dessutom sker. Nej, inte. Det är, vi, båda gångerna så är vi rätt så mycket obalans. Och som i den obalansen så blir det ett par individuella misstag som inte, eller beslut som inte är så bra. Så att, nej, vi har inte något att skylla på. Vi gör inte det tillräckligt bra. Okej, Real Axcos 2-2 mål är väldigt bra placerad vid stolpen. Men första målet får en redan igenom. Väldigt enkel där, Felic. Ja, allting börjar ju med att vi pressar lite tokigt där uppe redan och de spelar dem igenom oss och sen kommer de ut på kanten och sen så har vi väl tre man som springer och tittar på honom istället för att ta bollen. Så att nej, det är inte bra. Sen vänder ni ändå, har 2-1. Och där känns det som att nu tar ni hand om det här. Men nej. Det var samma sak mot Häcken sist. Nu gastar jag som fansen att det viktiga var, och det har vi ju pratat om, att kanske att liksom arbeta hårt ett tag. Liksom, strax efter ett ledningsmål och liksom inte släppa till någonting. Men nej, det gjorde vi inte. Och chanserna som du sa kom sen. Och det var rejäla chanser ni hade. Inte minst Ackam som hade friläge, men det var ett par skott som det studsade rena flipperspelet också. Ja, David har sitt friläge. Alvaro har någon nick där mitt fri framför mål. Så det är klart att vi har ju som sagt tillräckligt många chanser för att göra mål. Det är ju inte snack om sak. Vad i spelet är det som framförallt du inte är nöjd med? Ja, just nu så, jag sa det på en presskonferens här, nu kan vi sluta analysera, utan nu har vi en derbymatch och nu får det fan med sig ut hur det vill egentligen, utan nu får vi kavla upp armarna och jobba och så inte fundera så mycket, utan nu har vi en match direkt igen om några dagar och en derbymatch, så att visa karaktär och visa att vi är ett lag. Och det var inte den uppladdningen du ville ha såklart ikväll inför det derbyt? Nej, det är klart att det hade varit gynnsammare att vinna en match och en puff med självförtroende i rätt riktning. Va? Men visst, vi förlorar inte, men det är en klen, känns som en liten klen tröst ikväll. Och sista sekunden, eller kanske till och med efter sista sekunden, varning andra på Iman Khalili borta från derbyt. Vad tänker du om det, den situationen? Nej, det ser väl lite konstigt ut, men nu får vi släppa den också. Det är ju tråkigt för Iman, men det innebär ju att någon annan får kliva fram i derbyt. Tack så mycket. Tack.